Klart. Ett. Två. Kör. Starten har gått i högslopp, det sjätte. Och vi har på innerspåret nummer 1, Astor 2. Snabbt från 20 meters tillägg har skräddaren Avalon börjat och är redan framme som 2-3. Vi har nummer 3, Klara Dimitria, som andra häst. Sen följer nummer 2, Klara 3. Och sedan hittar vi häst nummer 6 som är Golda Kiss. Utvändigt 8, Mellanbys Lalait. Sen är det 7, Florian 2. Och här kommer också nummer 9, Emeros Dimma. Och längre bak finns nummer 10, Atlas, som hade ganska tufft tillägg, 220 meter på täten. Som är i första kurvan. Och det handlar då om nummer 1, Astor 2 i ledningen. Sen är det 4 skräddaren Avalon som går i andra spår. Vi har sedan Dimitra, nummer 3. Sen följer efter en lucka som fjärde häst. Där hittar vi nummer 8 som måste ha börjat bra, nummer 8, Mellanbys Lalait. Sedan följer 6 som är Golda Kiss. Täten, det är fortfarande ett Astor 2 som leder. Skräddaren Avalon, nummer 4, hakar på som andra häst. Sen följer där nummer 8 som kommer via tredje spår. Bra fart under hovarna på den hästen. Men där fanns också ett annat hinder, utgången till stallbacken, men det grejade sig. Är nu framme då, nummer 8 är nu framme, Mellanbys Lalait är framme, utvändigt Astor 2. Skräddaren Avalon hänger med som tredje. Och sen är det längden ner till häst nummer 6, Golda Kiss, 3 Dimitra. Och sen är det långt ner till nästa häst och då handlar det om nummer 2 som är Klara 3, har sällskap med 7, Florian 2. Nu kommer de på sista bortålångsidan och det är Astor 2 med Kerstin Salin i sulken. På utsidan Mellanbys Lalait, Algerlin sitter i vagnen där. Och sen följer nu ut i tredje spår nummer 4 skräddaren Avalon med Madicken Lundström. Sen följer häst nummer 6, Golda Kiss, körs av Julia Pettersson. Då har inte plats för skräddare Avalon där, då istället är det 3 hästar jämsides när de närmar sig sista kurvan. Och det är Astor 2, det är 8 Emeros Mellanby Lalait och så 6 Golda Kiss som där går ner mot innerspåret, för det var ledigt. 4 skräddare Avalon nu i tredje spår. Galopp för häst nummer 1, Astor 2. Eller galopp är det väl inte, den stannar av i alla fall. Som andra häst 8, Mellanbys Lalait. Täten, det har 6 Golda Kiss med Julia Pettersson. Galopp blir det för 4 skräddare Avalon. Och nu är det strax upplopp. Och då är det nummer 6, Golda Kiss, som leder med en längd till utvändig som är 8 Mellanbys Lalait. Rakan till mål är kvar. 6 eller 8, 8 eller 6. 8 närmar sig, 6an är på innerspår. Fortfarande litet övertag för nummer 6 Golda Kiss till 8 Mellanbys Lalait. Längder är det ner till tredje hästen som är nummer 4 skräddare Avalon. Nu drar det ihop sig. Nu är de nästan jämsides. Ytter eller inner. Vi låter måldomaren avgöra och här det gör publiken.
På ändra så galopperar kanske invändig häst. Kort innan mål är det hårt. Diskvalificerad häst nummer 4, Skräddar Avalon med Madicken Lundström. Resultat, sjätte loppet Högs. Här var nummer 8 mellan Mysla Light och Alice Sjölin. Före nummer 6 Golda Kiss och nummer 1 Astor 2. 861. Mamma kanske kan hålla i tummarna så att ja, visst. Grattis Alice. Tack så mycket. Du ifrån start, det var full fart framåt hela tiden. Ja, Om inte invändigt hade galopperat, tror du att du hade kopplat näsan först? oklart. Oklart. Ja, det är riktigt. Men han har gått bra. Ja, det har hon. Och det går bra för dig också. Vad har du för knep för att få dem att springa? Man måste prata med dem hela tiden och kanske driva lite och så. Härligt. Grattis till det här. Nu ska du få tomra om det lite grann och fotografera och ta lite fina bilder. Grattis! Tack så mycket. Vi kallar på defileringen till nästa lopp, lopp 7. Och det är defilering till sjunde loppet om 5 minuter. 5 minuter till defilering. Då har vi segerdefilering mellan Mynsla Light. Alice Sjölin. Applåder för henne.